33 gigatvåa sikheten v meter per sekund för en inbromsande bil kan beräknas med formeln. Så här skriver vi här v är lika med 32 subtraherar med 0,15 t upphöjt till 2. Där t är tiden i sekunder räknat från inbromsningens början. Hur lång väg rör sig bilen under de första 12 sekunderna av inbromsningen? Okej. Kom ihåg att den här v är samma sak som s'. Okej. Hastigheten hela tiden handlar om första derivatan. Okej. Då har vi, så pratar vi om sträckan nu. Då har vi som primitiv funktion 32t subtraherat med 0,15 t upphöjt till 3 dividerat med. Så s är lika med 32t subtraherat med 0,5 eller 0,5 t upphöjt till 3. Okej? Så för att svara på A-frågorna då. Under de första 12 sekunderna så har vi s 12. Så har vi 32. Multiplicerar med 12, så tar jag med 0,05. Multiplicerar med 12 och upphöjt till 3. Okej. Ska räkna den med min miniräknare. Ni får räkna också om ni vill. 32 multiplicerar med 12, så tar jag här med 0,05. Multiplicerar med 12 och upphöjt till 3. Så får vi 297,6. 297,6 meter. Så vi tittar på B. Vad säger B till oss? Hur lång tid tar inbromsningen? Så S måste vara 0. Och så sträckan är 0. Så. Nej. Nej, det är inte sträckan som är 0. Det är hastigheten som är 0. Därför det är total stopp. Så har vi v är lika med 0. Så har vi 32. 0 är lika med 32. Subtraherar med 0,15 t upphöjt till 2. Så om vi dividerar s, subtraherar båda led med, eller adderar till och med, 0,15 t upphöjt till 2, båda led. 0,15 t upphöjt till 2, adderar vi det. Så den här blir 0. Så har vi 0,15 t upphöjt till 2 är lika med 32. Dividerar vi båda led med 0,15. 0,15 så har vi t upphöjt till 2 är lika med 32. Dividerat med 0,15. Så har vi 213 ungefär. 213. Varför 213? 213,33 säger det. Så tar vi ruten ur till båda. Jag tar bara exakt nu då, först. Exakt är 32 dividerat med 15. 0,15 eller ungefär. Roten ur 32 dividerat med 0,15 och det är ungefär 14,6 sekunder. Nu ska vi svara på C. Hur lång blir bromssträckan? Så vi pratar om sträckan, så vi ska räkna sträckan. När tiden är, jag ska ta exakta värde just nu, 32 dividerat 0,15. Därför jag vill inte avrunda mitt i beräkningen. 32 multiplicerar med roten ur, 32 dividerat 0,15, subtraherar med 0,05, multiplicerar med roten ur, 32
dividera med 0,15 upphöjt till 3. Så om jag kan kanske visa hur jag gör det med min miniräknare då. Jag har gjort det redan med min miniräknare. Så har vi 32 multiplicerat med roten ur. Som ni ser där, jag har grupperat roten ur. Sen negativ 0,05. Sen roten ur igen. Upphöjt till 3 som sagt. Där. Jag följde bara. Och då har vi 311,6. Då har vi 311,6 meter ungefär. Det här är ungefär. Samma sak med tiden, det är också ungefär.